Nu ska vi prata om primitiva funktioner. Och vad är det för någonting då? Ja, det måste vi först ta reda på. Vad innebär det att man har en primitiv funktion? Och då ska vi börja med att gå tillbaka till just funktioner och vad vi vet om dem. Jo, om man har en funktion och så deriverar man den, får man fram dess derivata. Deriverar man en gång till, så får man fram dess andra derivata. Vilket innebär att om vi har funktionen f av x är lika med 5 multiplicerat med x upphöjt till 3. Tar vi och deriverar den, ja då får vi fram dess derivata som vi kallar för f prim av x. Som då är 15 multiplicerat med x upphöjt till 2. Och deriverar vi den här derivatan så får vi fram andra derivatan som vi kallar för f bis av x. Som i alla fall blir då 30 multiplicerat med x. Så vi går från en funktion som vi deriverar för att få fram dess derivata. Deriverar vi derivatan får vi fram andra derivata. Men borde man inte kunna gå åt andra håll också? Det vill säga att vi startar med vår funktion. Det vi tidigare kallar för derivata. Och sen så ska vi då gå till vänster och hitta, ja vad ska vi hitta då då? Ja, vi deriverar ju inte, så vi hittar ju inte derivaten till funktionen, utan går åt motsatt håll. Borde vi hitta i sådana fall antiderivatan? Om vi kallar att vi tar och deriverar åt motsatt håll. Det är antiderivata, inte en korrekt benämning. Men det innebär alltså att om vi har en funktion, det vill säga vi kallar den för g av x, som är lika med 15 multiplicerat med x upphöjt till 2. Det vill säga att den här funktionen är samma som derivatan till den här funktionen. Det innebär att om den här funktionen, vad får du för antiderivata? Ja, det innebär att vi måste ha en viss funktion som vi kallar för stora g av x. Den vi deriverar, det ska bli det här. Och det vet vi ju är 5x upphöjt till 3. Så att vi går från en funktion till en antiderivata. Det vill säga den här funktionen, om vi deriverar den så får vi vad vi hade här. Och det vi gör är att vi hittar den ursprungliga, och det kallas för primitiv funktion. Så det här är då en primitiv funktion, vilket vi kan stryka antiderivata och kalla det här för primitiv funktion. Det vill säga den funktion vi ska derivera för att få den här funktionen. Och om det här steget mellan funktion och derivata, det kallas för derivering, att man deriverar. Det innebär att vi deriverar för att komma dit. Vad gör man här då? Jo, man deriverar åt andra hållet, men det heter integrera. Om man ska gå från en funktion till dess primitiva funktion. Och är de integrerade kommer så småningom. Nu ska vi då kolla vidare på just primitiv funktion. Och definitionen av en primitiv funktion. Den ser ut på följande sätt. En funktion f kallas primitiv funktion till lilla f om derivatan av den här funktionen är den funktionen. Då kallas f primitiv funktion till lilla f. Men hur hittar man då primitiva funktioner? Ja, vi ska börja prata om hur man hittar primitiva funktioner till potensfunktioner. Då börjar vi med en funktion f av x är lika med 2. Vi ska då hitta den primitiva funktionen, det vill säga stora f. Och det går ut på att vi ska hitta en funktion, om vi deriverar den ska vi få 2. Ja, men vi har 2x.
och derivera det. Då får vi 2. Men vi måste lägga till en konstant också. Eftersom vi ska hitta samtliga primitiva funktioner. Och varför måste man lägga till en konstant? Jo, det kan vi kolla med hjälp av miniräknaren. Att om vi ska rita en graf över den här funktionen, så lägger vi in då 2x plus en konstant, eller konstant till 0. Nästa, 2x plus en konstant 1, 2 och 3. Och sen när vi ritar upp det så kommer vi då få räta linjer. Och derivatan på varje sån här linje, det vill säga lutningen, är samma 2. Men vi ser ju då att det kan ju vara vilken linje av de här och någon annan värde på C som är derivatan av de är det där. Så det innebär att vi kan ju välja vilket värde vi vill på C för att få att derivatan av det här ska bli 2. Så därför måste vi lägga till C, det vill säga en konstant när vi ska hitta samtliga primitiva funktioner. Det blir om vi har f av x är lika med 2x. Då ska vi hitta primitiv funktion till det. Det vill säga samtliga primitiva funktioner. En funktion som om vi deriverar får vi 2x. Och det är då x upphöjt till 2. För vi deriverar den här så går 2 ner framför. Och sen sänker vi exponenten med 1. Det blir x upphöjt till 1. Och sen så måste vi lägga till en konstant. Då tar vi nästa. Vi kan ha 2x upphöjt till 4. Vad är då primitiva funktionen till den? Och då menar jag samtliga primitiva funktioner. Ja, vi vet att vi ska derivera någonting så den får exponenten 4. Då måste vi då öka den med 1. Och deriverar vi den här så får ni en 5 framför. Ja, det finns inte här, så det måste vi få bort på något sätt genom att vi dividerar med 5. Och så plus en konstant. Sen kan det vara så att om vi deriverar någonting så ska vi få roten ur x. Och då skriver vi om det här till x upphöjt till 0,5. Vad är då den primitiva funktionen? När vi ska derivera, det innebär att vi ska ha x upphöjt till någonting och sänker vi det så blir 0,5. Ja, det innebär att vi måste ha 1,5, sänker vi det med 1, blir 0,5. Och sen går den här exponenten ner framför och vi har ju värdet 1 här. Vi måste dividera med 1,5. Så här har vi den primitiva funktionen. Så nu börjar vi se ett mönster här. Så om vi har en potensfunktion, x upphöjt till n, vad blir då den primitiva funktionen? Om vi ska bestämma samtliga primitiva funktioner. Ja, för det första så vet vi att vi ska derivera någonting, där ska vi sänka exponenten så att det blir n. Då måste det vara n plus 1, så sänker vi det här med 1, då blir det n. Och den här exponenten, den går ju ner framför. Och eftersom koefficienten 1 här, då måste vi dividera med värdet på exponenten. Och då ser vi att om vi har en potensfunktion, där vi gör att vi ökar exponenten med ett steg. Och så dividerar vi med exponenten. Och det ser vi här. Här är exponenten 1, ökar med ett steg. Och sen dividerar vi med 2. Men då hade vi en 2 här, så de tar ut varandra. Här har vi exponenten är 4, ökar med ett steg 5 och så måste vi dividera med 5. Då får vi 2 genom 5. Här exponenten är 0,5, ökar med ett steg 1,5, så då måste vi dividera med exponenten 1,5. Så här har vi då hur man kan hitta primitiva funktionen för potensfunktionen. Och givetvis, om man har samtliga så måste man lägga till konstanten C. Sen har vi även arbetat med exponentialfunktioner. Och hur ser det då ut där? Vi börjar med att f av
x är lika med e upphöjt x. Nu ska vi hitta primitiva funktionen. Vad ska vi derivera för att få e upphöjt x? Eller vet vi att det är e upphöjt x. Deriverar vi e upphöjt x blir e upphöjt x. Och sen ska vi lägga till ett c. Så vi får samtliga primitiva funktioner. Om vi tar att f av x är lika med 4 e upphöjt x. Vad blir den primitiva funktionen? Vi har i alla fall en konstant framför. Den påverkar inte, så den följer med. Och vad ska vi derivera för att få e upphöjt x? Jo, e upphöjt x. Plus en konstant c. Och då ser vi att om vi deriverar 4 e upphöjt x, då blir det 4 e upphöjt x. Och en konstant deriverar den, så är 0. Sen kan vi ta f av x är lika med e upphöjt till 2x. Vad ska vi då ha för primitiv funktion som innebär att om vi deriverar så ska vi få e upphöjt till 2x? Ja, vi vet ju att om vi deriverar e upphöjt till 2x, då ska ju 2an gå ner framför. Här är 1, men vi måste dividera med 2. Och sen ska vi ha kvar exponentialfunktionen e upphöjt till 2x. Så här har vi den primitiva funktionen. Och lägger till c så har vi då samtliga primitiva funktioner. Vi tar till f av x är lika med 3 e upphöjt till minus 3x. Nu ska vi hitta den primitiva funktionen. Så har vi då 3 e upphöjt till minus 3x. Och deriverar vi den så kommer vi få ner exponenten negativ 3. Och den måste vi då dividera med plus en konstant. Och då kan vi räkna ut det här. 3 dividerat med negativ 3 blir negativt 1. Så negativt e upphöjt till minus 3x plus c. Och kan man alltid kontrollera genom att derivera det här. Då kommer negativ 3 ner framför. Då tar vi produkten av 2 negativa tal så blir positivt. I alla fall positivt 3. Och sen har vi e upphöjt till minus 3x kvar. Konstanten blir då 0 när vi deriverar. Så då kanske vi börjar se ett mönster nu. Då har vi e upphöjt till en konstant gånger x. Ska vi hitta den primitiva funktionen så blir det e upphöjt till en konstant gånger x dividerat med konstanten. Och det ser vi ju i det här fallet. E upphöjt till 2x. Där vi har e upphöjt till 2x. Det är det med den konstanten 2. Och sen lägger vi till c för att få samtliga primitiva funktioner. Och det stämmer även på den här. Här har vi e upphöjt till negativ 3x. Och en konstant negativ 3. Den dividerar med. Det gör vi även här. Så här har vi nu även en metod för hur vi löser primitiva funktioner för exponentialfunktionen. Så nu har vi sett hur man bestämmer primitiva funktioner för potens och exponentialfunktioner. Så nu ska vi ta några exempel på det här. Bestäm samtliga primitiva funktioner till f av x är lika med 6 gånger x upphöjt till 2 minus 9 gånger e upphöjt till 3x. Nu ska vi komma att det är samtliga. Och då ska vi ta fram stora f av x. Då kommer vi ihåg att ha en potensfunktion, den primitiva funktionen, till den. Gör man då på samma sätt som när man deriverar, så deriverar man term för term. Och när man hittar primitiva funktioner så gör man också term för term. Här får vi 6 gånger x upphöjt till, och så ökar vi exponenten med 1. Det blir från 2, det blir 3, dividerat med exponentens värde 3. Så det är minus. Och så har vi 9 e upphöjt till 3x. När vi hade en exponentiell funktion, då tog vi konstantens värde och dividerade med den. Och ska man hitta samtliga primitiva funktioner så måste vi ha konstanten c med.
Jag kan förenkla det här. Första termen blir då 2x upphöjt till 3 minus andra termen 3e upphöjt till 3x plus c. Så nu har vi bestämt samtliga primitiva funktioner till den funktionen. Ta ett till exempel. Bestäm en primitiv funktion till f av x är lika med x upphöjt till negativ 3 plus 2x plus e upphöjt till negativ 2 gånger x. Nu ska vi bestämma en primitiv funktion till den här funktionen. Och det vi börjar med att bestämma samtliga primitiva funktioner. Och då tar vi första termen, x upphöjt till negativt, ja, och så ska vi då öka när ett steg. Från negativt 3 ökar med 1 blir det negativt 2. Det blir att med potensen, exponentens värde i potensen, negativt 2. Nu har vi plus 2x, det är upphöjt till 1, så ökar den med 1, 2. Det blir att med exponentens värde som är 2. Nu har vi plus e upphöjt till negativ 2x dividerat med konstantens värde som är negativt 2. Och sen så har vi plus c. Kan vi börja med att förenkla varje term. Den första termen kommer vi få negativt. Och sen kan vi ta ner x upphöjt till negativ 2 i nämnaren. Och då blir det negativa tecknet blir då positivt, så vi får en positiv exponent. 2x upphöjt till 2 plus 2 dividerat med 2 är 1, alltså får x i kvadrat. Och sen har vi plus och minus, det kommer alltså vara negativt e upphöjt till negativt 2x dividerat med 2 plus en konstant. Så här har vi då samtliga primitiva funktioner. Men vi ska börja bestämma en, och det innebär att vi får välja ett värde på c. Och eftersom vi bara ska bestämma en så är det fritt att välja vilket värde på c vi vill. Men då kan vi ju ta det enklaste värdet i sådana fall, om c är 0. Då får vi en primitiv funktion som är minus 2x upphöjt till 2 i nämnaren plus x i kvadrat minus e upphöjt till negativ 2x dividerat med 2. Här är då en primitiv funktion till den här funktionen. Och vi kan då välja vilket värde på c vi vill, så får vi ut en primitiv funktion. Då kan man fråga sig om det alltid är möjligt att själv bestämma värdet på konstanten c. Men så är det inte. Utan vi ska ta ett exempel där vi ska bestämma den primitiva funktionen f av x till den här funktionen. Ja, det är ingenting nytt. Men vi har även ett villkor att f av 1 är lika med 5. Så det här villkoret måste vara uppfyllt. Och det innebär att vi nu får ett specifikt värde på konstanten c. Så i det här fallet så ska vi bestämma en primitiv funktion. Men vi har ett villkor och det innebär att det finns bara ett värde på c. Som kommer ge den här primitiva funktionen. Så nu ska vi bestämma det. Och det vi gör är att vi först bestämmer samtliga primitiva funktioner. F av x. Och då tar vi 8x, ökar exponenten, det blir då 4, dividerat med exponentens värde, 4, minus 4x, det är upphöjt till 1, ökar det med 1 värde, det är 2, dividerat med exponentens värde, och så plus c för samtliga primitiva funktioner. Då kan vi förenkla det här, det blir 2x upphöjt till 4. Så nu är det minus 2x upphöjt till 2 plus konstanten c.
Så nu bestäms samtliga primitiva funktioner. Sen har vi då villkoret att f av 1 är lika med 5. Och det sätter vi in här att värdet på den här funktionen är 5 när x är 1. Så vi byter ut alla x mot 1. Så 1 upphöjt till 4 så tar jag med 2 gånger 1 upphöjt till 2 plus vår konstant. Då får vi räkna ut vad det blir. 2 gånger 1 upphöjt till 4. 1 upphöjt till 4 är 1 gånger 2. Det är 2 minus 1 upphöjt till 2 är 1. 2 gånger 1 är 2 plus c. Får vi 5 är lika med 2 minus 2 är 0. Får bara c kvar. Det är att konstanten är 5. Så nu har vi då bestämt en primitiv funktion. Som är 2 gånger x upphöjt till 4 minus 2x upphöjt till 2 plus 5. Och den här primitiva funktionen, deriverar vi den så får vi den här funktionen. Och den här primitiva funktionen uppfyller det här villkoret.